ett hermelinenlopp när alla deltagare får springa 60 meter. Vi kör försök där de kommer första timmen och sen så kör vi final. Och vi har mellan 20 och 30 final hit i slutet av dagen. Förutom det så får de prova att hoppa längdhopp, stöta kula. Vi har trekampsgrenar med tennisbollarna. Vi har pingis, vi har mattcurling och de kan prova på boccia. Samt att vi har lagspel i både boccia och innebandy. Man tar en vit boll och kastar ut den upp i plan. Och så ska man försöka komma det så nära som möjligt. Det som bollen man får nära, det som är poäng får. Är det svårt då? Nej. Så är Nelly. Hur känns det att vara här i Luleå idag? Det känns skönt. Men hur känns det att få den här möjligheten att prova på olika saker? Ja, det känns bra. På vilket sätt? Oj, bra fråga, men jag får bara testa och känna hur det känns. Vad betyder School Days för de som är här, deltagarna? Alltså, jag vet det, jag har hört av personalen, de som har varit här, så det här är en av höjdpunkterna på året. De uppskattar det här och nu när vi får mer vuxna som kommer, de är jättelyckliga att de får komma tillbaka igen. För de har varit med på School Days under Ljungby gymnasiesärskolan och nu när de är vuxna får de vara med. Så vi har hört att alltså, en del är jätteglada för att de får vara med och de ser fram emot den här dagen hela året. Vi hör många som säger, vi tränar hela året, när ska vi fara till Arcus och vi får vara med på School Days? Så det är en höjdpunkt.